Hejsan! För ett tag sedan så visade jag er ett rosa kort. Det var ett kort till en liten flicka. Och idag tänkte jag göra samma layout, samma skiss på två nya kort. Men denna gången tänkte jag hålla dem i lite mörkare papper och lite mer maskulina. Jag tycker om att skifta stil på samma skiss, kortskiss, bara för att se hur olika man kan göra saker och ting. Papperna jag tänkte använda idag är från 13-art. Så ser den ut på den sidan. Och en ljusare variant på den. Och då tillsammans med det är pappret. Och det är samma här. Här är en med lite beige i. Och om man vänder på den så är det lite mörkare. Men ändå liksom samma papper. Och så tänkte jag göra det på en svart kortbas och en kraftfärgad kortbas. Bara för att det är roligt att göra det så. De är lite olika i storlek. Den kraftfärgade är lite mindre. Det är 4/8 gånger 5 3/4 inch. Och denna är 4 1/4 och 6 1/8 hög. Så ni ser, det är de skillnaden där. Jag börjar med min svarta kortbas. Och då väljer jag att ha den ljusa sidan. Där. Men jag tänker att jag behöver ju distressa kanterna lite grann. Jag kommer att göra så nu att jag i vissa delar där jag liksom tycker att jag inte behöver prata, då kommer jag att spela lite musik. Är det någonting så skriver jag det på skärmen. Om ni kommer ihåg det rosa kortet, eller om ni ser på kortskissen som jag visade tidigare, så var här någonting som var lite runt. Man behöver ju inte slaviskt följa en skiss. Det är lite tolkning. Och jag kom på att jag har den här Dyson. Fisknät heter den från Kaisercraft. Så då tänkte jag att den blir ju bra, och jag hade en doily på den rosa. Och så kan jag väl ha denna här på det manliga. Ut lite extra papper. Den är från den som jag visade innan. Och de här två är också från 13-art. Och det är från den A4 är de papperna. Och enkelsida. Och där klippte jag ut två etiketter där.
har ett hjärta som egentligen är en sån här klämma som jag har hittat någonstans. Jag tänkte om jag kan dela på den. Så här långt. Sen tänkte jag ha lite kugghjul från Tim Holtz. Sån tinligt dice. Och de tänkte jag färga in med lite vax. Jag tänkte använda Fina Bärs Old Silver. Men jag har också en Inca Gold i grafit. Så de tänkte jag skulle få så att det passar till hjärtat. Vi börjar med Old Silver. Och då var detta kortet klart. Det är på svart kortbas. Och nu tänker jag göra det. Thank you.
Då var mina kort klara. Lika men ändå så olika. Detta här var vad jag hade att visa er idag. Tack för mig. Hej då.